Jag heter Madeleine Strandberg. Jag är från Göteborg. Jag är socionom till vardags och jag har skrivit en bok som heter Förmögenheten, ensamhet i sällskap. Jag tänkte prata här idag om några ämnen som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Och det är vänskap över generationsgränserna, ensamhet och så vikten av att bryta ensamhet. Varför det är viktigt. När jag var liten så tyckte jag väldigt, väldigt mycket om att höra de äldre i min närhet prata om hur det var när de var yngre. Jag har en farmor och farfar som är född på 20-talet, vuxna här i Göteborg. Och särskilt min farmor var väldigt, väldigt duktig på att berätta hur det såg ut och hur man levde, hur skillnaderna var jämfört med som idag. Det var bland annat en gammal trätrappa som gick från Masthugget där hon bodde ner till Slottsskogen, som absolut inte finns idag. Det var också den lilla speceriaffären där man handlade på hörnet i bostadsområdet. Och jag tänker att de berättade också väldigt mycket om hur det var att leva och bo, hur trångt man bodde och vilken skillnad det kan vara jämfört med idag. Och jag tror att såna här berättelser är viktiga, inte bara för att det är lite trevligt och kul att lyssna på sina nära och kära, utan också för att det blir lite som en historielektion fast på ett personligt plan. Och jag tror att om vi har kunskap om hur det har varit så kan vi också lära oss hur utvecklingen är, hur det har gått fram tills idag. Och jag tror att om vi pratar med varandra så kan vi också öka vår gemenskap över generationsgränserna. Lite om ensamhet då. I Sverige så har vi, om inte den största, så i alla fall en av de största andelen ensamhushåll i hela världen. Det vill säga att vi bor själva i stor utsträckning. Statistik från 2019 visar att 36% av alla Sveriges hushåll var ensamhushåll. Och majoriteten av de som bor själva är yngre och äldre. Innebär det då att vi känner oss ensamma? Jag tänker att det är omöjligt att veta, det är ju subjektivt. Men jag tänker också att det finns två olika sorters ensamhet. En frivillig och en ofrivillig. Och där tänker jag att den frivilliga ensamheten, den är den där man har möjlighet att bryta om man känner för det, om man känner att man skulle behöva göra det. Men att man är ganska trygg med att vara ensam och tycker att det är ganska okej. Men den ofrivilliga ensamheten, den är den där man känner att jag tillhör ingenting, jag finns inte i något sammanhang. Vilket gör att det oftast är väldigt negativa effekter. Jag har jobbat som socionom i 7 år i socialtjänsten. Jag har mött väldigt mycket personer och många av dem har gemensamt att de känner sig ensamma. Och de känner inte heller att de har möjlighet att bryta den här ensamheten. Och det har lett till en väldigt hög andel psykisk ohälsa. Bland annat depression kan man se. Och konsekvenser av innan jag blev socionom så arbetade jag också som brevbärare. Och där var det lite likadant, att jag kunde se att höjdpunkten på dagen var när brevbäraren kom på hösten. Oftast bland den äldre befolkningen. Och det var oftast många som stod och vinkade eller som fram och sa hej. Och jag insåg ganska fort att det här är troligtvis den enda sociala interaktionen den personen har på hela den här dagen. Eller kanske om du vill så illa hela veckan. Och konsekvenser av den ofrivilliga ensamheten då. Forskning vid Karolinska institutet visar att ofrivillig ensamhet faktiskt ökar risken för olika typer av sjukdomar och dåliga hälsotillstånd. Jag nämnde depression tidigare, men det finns också ett samband mellan att ensamhet kan medföra en långvarig kronisk stress, vilket ökar risken för hjärtinfarkt, stroke och demens. Alltså väldigt allvarliga hälsotillstånd. Och långvarig ensamhet kan också leda till att man känner hopplöshet. Och jag tänker att det jag vill skicka med här idag, det är att belysa ämnet ensamhet lite kort. Att det kan vara av största vikt att man faktiskt hälsar på någon i mataffären eller på en promenad som man träffar.
För även för ens egen skull, men kanske också för den man träffar, så kanske det är den sociala interaktionen man har. Det finns inget annat sammanhang som man just tillhör. Och då blir man ju också sedd när man får en hälsning, när man besvarar den. Så det kan betyda oerhört mycket. När man var yngre så fanns det ofta kanske, det fanns skolan och sen så fanns det kanske att man hade någon fritidsaktivitet, ett sammanhang att vara i. Och när man är äldre så kan det vara så att det finns träffpunkter som man väljer att gå till, eller man är medlem i olika föreningar. Men min upplevelse också bland de personerna jag har träffat i mitt yrkesliv är att skiktet däremellan, om man inte har ett arbete till exempel, om man inte har en skola att gå till, så kan det bli väldigt ensamt och det är svårt att bryta den ensamheten. Och det är det jag vill belysa. Så jag tänker, och så har jag också tänkt på de här, det finns projekt i Sverige där förskola och äldreboende interagerar med varandra. På vissa ställen finns det till och med beslut om att förskolan ska ligga i samma byggnad som äldreboendet med gemensamma sociala ytor i mitten, där man har olika punkter tillsammans. Det kan vara högläsning eller man kollar på en film där man då tillsammans kan bryta ensamheten som oftast finns hos de kanske äldre då, som inte har så mycket nätverk kvar eller vill heller. Och de här tankarna då och ämnena ligger mig väldigt varmt om hjärtat, för jag tänker att det kan bli oerhört stora konsekvenser för en individ som känner sig ensam och som är ensam. Och det i sin tur bidrog till min idé om Michael och Miles som jag har skrivit om. Och deras vänskap som blir och deras projekt som de skapar. Där de försöker skapa en arena för personer att träffas helt enkelt. Så det var det jag hade.